Hej och välkomna till Vetenskapens hus. Vi beklagar frånvaron av restaurang. Och det kommer vi att beklaga ända fram till och med den 5 oktober eftersom den nya restaurangen öppnar den 6 oktober. Men där det finns intresse så finns det näring också. Och det är trevligt att ni är här för att lyssna idag och för att dela den här stunden tillsammans med oss. Jag heter Zoe Lundqvist och jag är projektledare för universitetets populärvetenskapliga föreläsningar. Så det är min glädje att få lägga program för det här huset varje termin. Den här höstterminen kommer vi att ha huvudsakligen två ingångar på våra populärvetenskapliga lunchföreläsningar. Den ena är den som vi kommer att rulla ut på framöver alla onsdagar med start idag. Den kommer att handla om svenska, lärande ur olika perspektiv och språk ur olika perspektiv. Broschyrerna som finns utlagda så finns alla föreläsningarna beskrivna. Så de får ni gärna ta med er om ni vill. Sedan har vi en annan föreläsningsserie som vi kör ut på torsdagar. Och där har vi fokuserat på ett av universitetets speciella starka forsknings- och innovationsområden. Och den här terminen är det förnybar energi som kommer att vara huvudfokus på torsdagar. Så varje onsdag till och med den 25 oktober och varje torsdag med lite uppehåll ända in i november. Ni är mycket varmt välkomna. Vi kommer också ha en del docentföreläsningar. Vi kommer att ha många installationsföreläsningar i huset under framförallt november. Där våra nya professorer presenterar sin forskning på ett lite populärvetenskapligt sätt, tillgängligt sätt. Annonser för det kommer längre fram. Idag ska vi inte prata om installationsföreläsningar för du är redan installerad, Anna. Idag får ni träffa Anna Nordenstam som är professor i svenska med didaktisk inriktning vid Luleå tekniska universitet. Du kom till oss 2014. Mm. Före det hade du varit både här och där, bland annat i Cambridge. Mm. Ja, det är jag avundsjuk på. Officiellt. Rekommenderas. Ja, det tror jag. Sen, du doktorerade 2001 vid Göteborgs universitet i litteraturvetenskap. Mm. Ett speciellt intresse för barn- och ungdomslitteratur, nya medier, feministisk litteratur. Mm. Och idag ska vi prata om serier. Ja. Och vi ska prata bland annat om även ett feministiskt perspektiv på serier. Och då måste jag få säga att när jag växte upp, när jag var i tonåren, så läste mina klasskompisar Starlet. Och så en del läste Mitt livs novell. Och det gjorde inte jag. Jag hade en väldigt stark pappa som köpte Agent X9 till mig. Och det som var häftigt med Agent X9, det var Modesty Blaise. Mm. Modesty Blaise har byggt denna karaktär, kan jag säga. Hon lärde mig att man måste lära sig självförsvar. Så jag är ganska bra på det faktiskt. Och hon lärde mig också att man faktiskt av rent nöje kan man och får man som kvinna slipa ädelstenar. En hobby som kanske har varit för evigt dolt i den manliga världen. Men både Modesty och jag är rätt bra på det. Men det var hon som lärde mig. Så feministiska serier under tonåren, det har jag en stark känsla för. Härligt. Varsågod, Anna. Tack. Vad roligt att ni är här. Verkligen. Jag tänkte göra lite nedslag och lite exposé över mitt intresse för serier och ett serieprojekt som jag är inne i nu. Men jag tänkte att vi skulle börja med skönlitteraturen ändå. Här är ett citat. Jag bar ut serietidningarna på balkongen, la dem på bordet, tog den bästa. Det var en gammal Penny. Jag låg på madrassen med täcket över mig och läste om en brand i stallet. Då och då tände jag en ny cigarett. Mamma hade lämnat kvar paketet på bordet. Jag läste den ena serietidningen efter den andra.
Efter Penny gick jag över till Fantomen och sedan till Agent X9. Solen värmde och timmarna flöt behagligt ihop med varandra. Svaga vindar tog tag i sidorna och pappret prasslade lätt medan jag läste. Mamma var i köket och lyssnade på radion. Hon hade fönstret öppet ut till mig så jag också kunde höra. Hon lyssnade på klassisk musik och musiken utgjorde en perfekt inramning till min serie Värld och cigaretterna. Det slog mig att jag var lycklig. Jag återvände till serierna. Mina tankar följde varje bilderuta och utforskade varje streck. Gardinen fladdrade i vinden och musiken stod fortfarande på hög volym. Ja, det här är en flicka som inte talar men som läser i en relativt ny roman av Linda Boström Knausgård, Välkommen till Amerika, som nu finns i pocket. Och den här flickan är i det här passagen här, går hon i sexan. Så hon läser Penny, Fantomen och Agent X9. Penny, som ju du också nämnde, Soy. Penny som ju har varit en viktig och är fortfarande en serietidningar om hästar är ju en väldigt stor genre. Kanske tänker vi på andra serietidningar som vi har läst eller inte har läst eller har sett. Och det här är bara några stycken av alla de som finns förstås. Jag tänkte fortsätta med skönlitteraturen. Ett citat till för att komma fram till en poäng. Det här är en roman av Rainbow Rowell, Eleanor Park, en ungdomsroman som kom på svenska 2015, som finns i pocket. Flickan sitter på en buss och ska åka till skolan. När hon klev på bussen idag kändes det nästan som han väntade på henne. Han hade en serietidning som hette Watchmen och den såg så ful ut att Eleanor bestämde sig för att strunta i att tjuvkika. Hon tyckte bäst om när han läste X-Men, trots att hon inte fattade allt som stod i den. X-Men var värre än General Hospital på TV. Det tog Eleanor ett par veckor att räkna ut att Scott Summers och Cyclops var samma person. Hon var fortfarande osäker på hur det där hängde ihop med Phoenix. Men hon hade inget annat att göra, så hennes blick drogs ändå till den där fula serien. Och så började hon läsa. Och sen var de framme vid skolan, vilket var väldigt synd eftersom de inte ens hade hunnit igenom halva tidningen. Ja, i den här passagen så har vi ju en ungdom som sitter och läser på bussen och tjuvkikar. Och det här är en tjej som är duktig på att läsa. Hon gillar Emily Dickinsons dikter, hög kanoniserad amerikansk klassiker, men har inga böcker. Kommer från ett hem där det inte finns pengar och resurser för det. Så när hon åker på bussen till skolan så möter hon då Park som sitter bredvid. Och han är då en läsare av serier som slukar X-Men och Watchmen. Och de möts i serieläsandet tillsammans. De här två exemplen från romaner som innehåller passager där man läser serier vittnar ju om två saker. Det ena är ju att båda de här figurerna, de är unga, ungdomar, och de läser serier och de läser det så där lust, passionerat, älskar att läsa dem. Eleanor och Park och då i Linda Boströms roman Flickan där. De läser på sin fritid de här texterna. Och frågan är om vi ska tänka oss att de är högt eller lågt. Vad är det som är högt och vad är det som är lågt idag jämfört med tidigare? Och vad väcker då minnen av serier? Jag vet ju inte om ni som hör det här eller ni som sitter här och lyssnar, om ni har läst serier. Men om ni har gjort det eller inte läst serier så kommer ni i alla fall att ha vissa minnen och vissa värderingar kring serier. Oberoende om ni har läst dem eller inte. Och Mel Gibson,
inte skådespelaren Mel Gibson. Man skulle ju kunna tro det. Människan heter inte heller Melanie, utan hon heter Mel Gibson, visade sig. En forskare som håller på med serier i England. Hennes avhandling kom ut för ett par år sedan och heter Remembered Reading, Memory Comics and Postwar Construction of British Girlhood. Och vad hon vill göra i den avhandlingen är att hon intervjuar vuxna läsare. I det här fallet så är det kvinnor. Och frågar, vad har ni för minnen av läsning? Vad läste ni för någonting? Precis som vi fick höra i introduktionen här, så har man ett ganska kraftfullt minne av vilka serier man har läst. De finns där inbäddade i kroppen om man har läst serier. Och på något sätt så visade det sig att när hon frågar sina intervju- eller läsare, då, vuxna läsare, så visade det sig att en del av dem, de har inte lyft fram de här minnena på väldigt, väldigt länge. Serierna ligger kanske på vinden eller kanske i nedkapslade någonstans eller kanske till och med slängda. Och lite granna skamset kan de säga att jag läste inte bara en serie, jag läste 100 serier, jag läste inga böcker. Det finns någonting som är lite tabubelagt eller lite jobbigt i den här studien för de läsare som hon har, varför de läste serier. Och då får man tänka sig att den här studien i år 2015 kommer ut, och så att de här läsarna är säkert några år på nacken. Och jag tror att det svenska serielandskapet eller landskapet för serier är i radikal förändring. Om vi går 40 år framåt så har jag svårt att tänka mig att man känner liksom skam eller lite skuld av att ha läst serier. Det vet vi inte, vi får se. Vi som hänger med får se hur det blir. Men serier är ju inget nytt medium. Det är ju ett seriemedium med väldigt många former. Och det som jag ser det, och många med mig och säkert ni här också, en konstform som är på frammarsch. Den är på frammarsch inte bara bland unga vuxna utan också bland vuxna och bland tonåringar, unga vuxna. Scott McCloud's Understanding Comics, The Invisible Art från 1993, är ju en klassiker i just serieform. Och han har en bra definition som visserligen också har blivit omdiskuterad. Det blir ju alla definitioner, men jag läser den i alla fall. Juxtaposed, pictorial and other images in deliberate sequence, intended to convey information and or produce an aesthetic response in the viewer. Det finns ju då väldigt många olika former av serieformer. Det kan finnas enrutingar, det kan vara bildromaner, det kan finnas seriesekvenser, serietidningar, seriealbum. Och bildens betydelse idag, den visuella vändningen som vi lever i, den är ju väldigt kraftfull. Det finns ju också bilderböcker för äldre. Men idag tänker jag att jag ska säga någonting om serier och framförallt feministiska serier. Scott har då en ruta här som jag tycker är ganska bra. Alltså hur vi ska se på serier sekventiellt. Det är hans tanke att vi läser dem sekventiellt. Men då kan ni svara med en gång. Man kan ju läsa serier som enrutingar. Ja, jag plockar in dem i vårt projekt. Vi tar också enrutingarna med. Även om de då inte kanske är sekventiella. Men ni ser här, one panel operates as several panels. Och det är just de här mellanrummen emellan, gutters, som gör att det blir en sekvens. Och vi läser ju som vi vet i Sverige från vänster till höger, men så gör man ju inte i alla länder. Man får ju fylla i väldigt mycket när man läser serier. Man får ju fylla i, som i det här fallet, benen som den här huvudkaraktären säger. Det finns ju ben på personen om man inte är enbent, men vi ser dem inte. Och det innebär ju också att vi, när vi läser serier, får tänka ganska mycket i och fylla i typ tomrum. Och det där är ju en stor träningssak att göra det. Men vi vet ju att alla som är yngre än jag kan detta väldigt bra, för att läsa bild, det är ju någonting man gör hela tiden nu här.
Ja, här är en annan definition av serier, a visual narrative. Det är ju det viktigaste, att det är ett narrative, att det finns någon form av händelse förutom i enrutingarna. Jag kommer alltså idag inte prata så särskilt mycket om mainstream-serierna. Det är ju i och för sig ett intressant projekt, men det pågår forskning och det finns studier där, även om de är få. Så Kalle Anka lägger jag nu till handlingarna. Man skulle kunna tänka sig att man pratar om serier som är också i form av ordlösa serier, som The Arrival eller Persepolis, som jag kommer tillbaka till. Det är olika former av det här. Åker man på internationella konferenser så heter det ofta comics and graphic novels eller så. Och då är det båda två inkluderat. Jag ska inte förveckla mig i den, men ser man graphic novels så ingår ofta det vi idag anser som serier. Och man blir en aning förvirrad i början. Men nu går vi till seriealbum och Persepolis ingår där för mig. Jag har ett pågående projekt som jag tror vi kallar det så här. Jag är faktiskt inte helt hundra, men jag tror att vi döpte det till detta sist. Politisk satir i svenska feministiska serier från 1968 till idag. Och idag är det 17 och sen kanske det blir 18. Vi får se när vi blir klara. Men vi tar med det senaste som kommer. Och det är jag och Margareta Wallin Victorin, som är docent i konstvetenskap i Karlstad, som jobbar med det här. Och vi är intresserade då av satir och ironi som används i serier. Och vi har avgränsat oss bort ifrån det som är... Vad händer nu? Det som är väldigt självbiografiska serier som inte har ironi och satir med. Och varför har vi gjort det? Jo, för att det finns en doktorand som disputerar om 3 veckor som heter Nina Ernst på en avhandling om just självbiografiska serier i Sverige vid Lunds universitet. Jag är om 3 veckor. Om någon är intresserad av datumet så har jag det i fickan. Jag kommer vara inblandad i den disputationen. Så därför har vi gjort den avgränsningen. Vi har gått tillbaka och tänkt, vad finns det då för serie förr? Och vi har bland annat rullat oss igenom Kvinnobulletinen. Ett x antal nummer. De har jag inte med idag. Vi kommer nästa vecka gå igenom en annan tidskrift som heter Puss. Det är inte så många nummer, så vi tänker att det tar vi på en dag. Och då har vi gjort 70-talet. Men däremot har vi ägnat oss åt 80-talet med de här albumen som heter Fnitter. Och ni som var med på 80-talet och läste Aftonbladet vet att det fanns en kvinnobilaga. Och i den kvinnobilagan så satsade man på att föra fram kvinnofrågor, feministiska frågor, och en hel del av det som publicerades där gjorde man i tryckt form igen och samlade i de här böckerna, Fnitter. Så de här är ett viktigt material för oss från 80-talet, och då har vi gått igenom alla serier och kategoriserat och sett vad finns det för serier i de här och vad kan de ha för betydelse. Jag har nått några resultat som ni kan få nu, och sen blir det mer på detta så småningom. Vi håller på med en artikel just nu. Intertextualitet. Ja, vi ser att det finns rätt så mycket i de här under 80-talet som avantgarde-serier på nu. Jag nämnde att jag släpper Kalle Anka och mainstream. Nu går vi in på avantgarde-serierna. Vi kan se att det är ganska mycket som kommer från USA. Det är USA-inspirerat, och Aline Kominski, hon är ju en oerhört stor och viktig serietecknare under 80- och 90-talet i USA. Och här ser ni en bild till vänster av Aya Torén. Och vi ser en viss jämförelse däremellan, och då gör vi så att vi intervjuar inte Aya Torén, utan vi konstaterar det i det här fallet, så får vi se om vi har rätt. Alltså vi talar då om en slags förbindelse mellan de här två textvärldarna, de här två rutorna, och då kallar vi det för intertextualitet. Det är inte bara USA, utan det är också Frankrike. Frankrike är ju ett väldigt starkt serieland. Det är inte bara Tintin och Asterix, utan de feministiska serierna, så är ju Claire Berthier en väldigt viktig serietecknare. Och hennes böcker kommer på 70- och på 80-talet. Och vi kan se både i Sverige starka
intertextuella samband mellan Bretché och till exempel Inger Edelfelt i hennes serieteckningar. Vi har inte gjort någon längre analys på det än nu. Det ingår i projektet. Men däremot så kan man till exempel upptäcka då i Fnitter, där är inte Inger Edelfelt med, men i Fnitter så är Susanne Fridelius med. Och om ni jämför här så kan man väl ändå se att det finns något visst likhet mellan Bretchés teckningar i sekvenser utan ord och den här av Susanne Fridelius. Så tänker vi i alla fall. Vi tänker också att det finns två linjer i de här fnitten. Och den ena kallar vi för mer modest satir, som handlar om hur det är att vara kvinna i det svenska samhället ungefär då på 80-talet när de här serierna kommer ut. De är samtidsserier ofta. Och jag har skrivit kvinnlig erfarenhet eftersom jag då inte tror på någon essentiell kvinnlig erfarenhet, utan mer att kvinnlighet är någonting som görs i Butlers anda. Men Butler var ju inte, hade inte kommit med sin bok förrän 1990, så att därför är det de här citattecken. Viktiga i det här sammanhanget är till exempel Cecilia Torudd. Och hon är ju inte satiriker i den mest bitska formen, utan det är erfarenheter av kvinnoliv, hur det är att gå med sina kassar. Och ni har säkert läst henne i många sammanhang. Frihetskämpen är en annan här, och ni ser också den sista här, Kerstin Fred. Alla är svartvita. Alla är sekventiella. De är ganska oförärliga, lite småroliga, men ja, typ. Den andra linjen som vi kan se i Fnitter, det är den mer radikala satiren som är lite vassare och där det är lite kraftigare nya estetiska uttrycksformer. Gunnar Gräs till exempel, hon är egentligen mest känd idag för att göra bilderböcker, och det gör hon ju fortfarande och är aktiv. Men hon har varit en viktig och intressant serietecknare som inte alls har lyfts upp i forskningen som vi nu är intresserade oss för. Och hon har bland annat då gjort den serien Till vänster, som ni kan se. Vad fan glor du på, snorunge? Det är svordomar, den är ganska vass. Kan ni läsa? Ja, så där. Det ska vara svenska gossar som ska knulla svenska töser, som blir svenska söner, så kan vi stå i stram givakt på den svenska flaggans dag, står det överst. Fan glor du på, unge? Tänkte bara säga att du har gylfen öppen. Ni känner igen den här. Det här är ju skarp satir. Det handlar ju om samhället och det är ganska provokativt. Den är inplacerad alltså i Fnitter i en socialdemokratisk, från början socialdemokratisk tidning. Maria Lindgren, Häxans karriär eller man ska bli något. Det blev också ett seriealbum som lästes i feministiska kretsar under den här tiden. Så här är starka rötter. Men jag ska ge ett lite tydligare exempel. Ta den här. Det här är en sida ur Fnitter som handlar om konsumtion och kapitalism. Och under den här avdelningen om konsumtion och kapitalism så finns det då en serieruta som jag nu har sagt att jag tar med här av Gunnar Gräs. Och det är den här bilden i lite större uppförstorad text. Notera den här bilden. Det här är en otroligt intressant bild. Och det finns ju inte mycket text i den här. Men om vi tänker oss nu att det här ska vara Sverige. Kan vi tänka oss 80-talet? Någonstans där, den kom ju ännu mera Fnitter, det var i början. Mitten på 80-talet. Vad ger det här för bild? Ja, konsumtion står den under. Varför står den under konsumtion? Och vad är det för typ av bild? Ja, det är för det första en enruting. Den är inte sekventiell. Det sitter två personer med lite förvridna ansikten som ni ser och kroppar i några enormt stora förtöljar. Eller så är det de som är väldigt små. Det är alltså en perspektivförskjutning här, om man skulle kunna kalla dem att det är ett groteskt uttryck. Det står någon liten sak där. Det står: Axel, tänk om vi har förköpt oss. Ja, tänk om de har gjort det. Och var har de handlat någonstans? Ja, med största sannolikhet så måste det vara IKEA. Vi känner igen en hel del av IKEA-symbolik här. Det finns en
blomstervas. Det finns de här bokhyllan. Och det finns också ett klassperspektiv i den här bilden. Bokhyllan är inte särskilt fylld med väldigt mycket böcker, utan några böcker. Men det finns också andra saker här. De har köpt fåtöljer och det är prislappar som ni ser på allting i hela hemmet. Det skulle kunna vara en bild ur IKEA-katalogen. Det kan det ju inte vara, eftersom detta är en konstbild och är ju en ironi kring de här sakerna. Den är ju svartvit med tusch. Och de figurerna sitter och har då förköpt sig. Det står prislappar. Det här är ju, tycker vi, en väldigt skarp kritik mot överkonsumtion, mot kapitalismen som tar över oss. Och pengarnas, prislapparnas betydelse. Och de ställer då den här frågan. En enruting. Man skulle kunna tänka sig att det finns ett visst samband mellan henne, Gunnar Gräs, och möjligen den här figuren, Sara Graner, som ju också idag är verksam, en av de viktigaste, största feministiska serietecknarna vi har i Sverige, och som ju använder just satir i väldigt hög utsträckning. Med vänlig hälsning är denna tagen ur Galago, och sen finns den i ett seriealbum. Ursäkta, skulle ni kunna svälta lite tystare? Vi försöker faktiskt skapa lite ekonomisk tillväxt här borta. Här kan man väl tala om en sylskarp satir. Vast. Kritiskt, kulturkritiskt. Men ni ser formerna i färg. Röda, gula färger. Groteska ansiktsuttryck. Det ser ut som slags nallebjörnsfigurer till höger. Har ni läst Joakim Pirinen så kan man tänka att det finns någon viss likhet där åt det hållet. Och Sara Graner jobbar enligt egen utsaga oftast med texten först och sätter till bilden. Det brukar inte alltid vara så. Så vad vi kan se här är att det kan finnas vissa jämförelsepunkter mellan 80-talet och kanske också bakåt till 70-talet och till idag. Det är inte så att feministiska serietecknare eller serietecknare lever i ett vakuum, utan man påverkas ju indirekt, antingen inte textuellt via genom varandra, men man behöver inte alltid vara medveten om det. Så vår poäng är att humorn, satiren, ironin är ett vapen. Och det har vi sett tidigare. Feministiska svenska serier, de får sitt genombrott under tidigt 2000-tal. Och de kännetecknas av att vara just samhällskritiska, som det har visat i Sara Graner. Det kommer mer. De är ofta uppstudsiga och roliga. Det här är en svår fråga, för vad är roligt? Ja, det beror på lite grann var man står här, också politiskt. Det här är ju ideologiska texter. Det kanske inte är så kul om man jobbar på IKEA. Ja, jag skojar lite, men alltså, det beror lite var man står och hur man ser på de här. Det här är ju ganska mycket kritik mot den borgerliga regeringen som vi ska komma till. Det är avantgardistisk estetik som ju då med Tina Rosenbergs ord kan citeras, sin speciella blandning av ful estetik och explicit politik. Det där ful estetik är ganska bra ord, så jag har snappat upp det och börjat använda det allt mer, att det är en ful estetik. Och jag vill hänvisa till Rosenberg för det ordet. Det är satir, samhällskritik, det är parodi förstås, det är groteskt i sina uttrycksformer och det finns en stark politisk medvetenhet bland de som gör det här. 2005 bildades dotterbolaget i Malmö och det är en viktig plats. Det är en viktig plats för att grogrund för feministiska serier, att kunna träffas, stötta varandra, sitta och jobba. Och väldigt många av dem som vi känner till idag, till exempel Liv Strömqvist och andra, har haft sin och har sin fot i just Malmö. Malmö är seriernas mecka i Sverige, faktiskt. Det blir mer och mer serietecknare. Vi ser en enorm boom av serietecknare, kvinnliga serietecknare i Sverige. Och det intressanta är att det verkar samtidigt som att denna boomen, den fortsätter och fortsätter, vilket vi är glada för. Och samtidigt så höjs statusen. Och jag har skrivit en liten parentes där. Det brukar ju vara tvärtom. När kvinnor kommer in så brukar statusen gå ut. Men det verkar inte vara så här. Än. Och förhoppningsvis inte.
Idag skulle vi kunna säga att de feministiska serierna har blivit allt mer mainstream. De finns ju överallt. Åker man på tåg eller flygplatser så ligger de i pocketshoppen. De får en framskjuten plats på biblioteket, beroende på var man är naturligtvis. De publiceras inte bara i små avantgardiska avantgardfanziner som sprids från mun till mun, eller på sämen från hand till hand, utan de sprids också i ganska breda organ som vi läser eller QP eller så. Men det finns också ganska mycket som ligger på nätet förstås, och de får allt mer läsare. Samtidigt som de större upplagorna får de också litterära priser. Rent litteratursociologiskt är det här ganska intressant, för vissa saker går inte ihop med varann. Ungefär som med kvinnor som kommer in så sjunker statusen. Ofta är det så att får man litterära priser så ska det vara väldigt smalt. Så är det inte alls här. Liv Strömqvist har sålt otroligt mycket i sina böcker och har en stor upplaga. Och de är schyssta på Galago förlag och kan ibland till och med säga upplagesiffror, vilket ju oftast är en förlagshemlighet, som ni säkert vet. Vilka är de då? Ja, jag kunde inte lista alla. Jag fick bara ta några stycken. Bara så att ni ser att jag har rätt i att de är många. Nina Hemmingsson, jag skrev några debuter här. Liv Strömqvist, Sara Graner, Det är bara lite AIDS, 2008. Ni hör den satiriska tonen, Det är bara lite AIDS. Nanna Johanssons Fulheten, Sofia Olssons Hetero i Hägersten. Carola Bong har gjort många fanziner. Och det här är inte hennes debut, Alternativet, men det säger texten och titeln där, förstår ni, att det handlar om alternativ. Lotta Sjöberg är en av mina favoriter. Det kan alltid bli värre. Det är bra att tänka på. Och sen Dario Bogdanska Wage Slaves, som är en otroligt bra debut om löneslaveri i dagens Sverige. Vi kommer till den. Det lustiga är att jag på vägen hit när jag skulle förbereda den här föreläsningen råkade se att jag hade lagt undan det senaste numret av Bang i min bokhylla, och i mitt arbetsrum som inte finns en bok utan ganska många, så sneglade jag till vänster och så tänkte jag, där ligger ju Bang, är det något att titta i? Ja, vad konstigt, den är inplastad, det brukar den aldrig vara. Och då låg den här. Den kom alltså då för typ förra veckan. Och i Bangs senaste nummer, 2007 nummer 3, så är en serie special. En bok med serier. Och det är bara feministiska serier, de nya. Så här är det allra, allra senaste i tryckt form, kom förra veckan. Och de är då bland annat Julia Hansson, henne känner vi igen. Men flera andra här, Maria Frölich, Roani, Moa Romanovi. Och så flera här var för mig nya bekantskaper. Alla är inte satir. Alla är inte särskilt feministiska. Utan ja, alltså behöver inte driva den frågan. Men det är ett tema på utopi och dystopi. Så är man intresserad av utopi och dystopi, så är den här seriespecialen inte alls dum. Och lite blandad kompott. Min absoluta favorit i den här var just Julia Hanssons Omlopp, just för att den är så tydligt intertextualitet till några av de andra och handlar om hur man ska leva i en heterosexuell relation. Och de har också då, personerna här, läst Karin Holmbergs uppmärksammade avhandling Det kallas kärlek, som ju blev en bestseller och som har förändrat väldigt många kvinnors, heterosexuella kvinnors liv, nämligen hur man lever jämställt, tror sig leva jämställt i en relation men kanske inte gör det. Och då svarar sig den ena tjejen till den andra så här när de har läst. Hon har då läst den här boken tillsammans med sin pojkvän. Så säger den andra, jag borde läsa den ihop med Manuel. Jo, men det lämnade också en bitter eftersmak. När de har läst ut hela boken och diskuterat färdigt kände sig min kompis väldigt ledsen och uppgiven. Varför då? Därför att killen i förhållandet kommer gå vidare med all sin nya kunskap, de har ju diskuterat den romanen, eller avhandlingen, fortsätta utvecklas och bli en bättre pojkvän i framtiden. Medan hon själv, hon kommer behöva börja om på ruta ett varje gång hon träffar en ny kille och lära upp honom från grunden. Jag kunde inte ta med någon bild eftersom jag
var lite för sent ute med att skanna den. Men Bangs senaste, om ni är intresserade av den. Nanna Johansson och Nina Hemmingsson är ju intressanta figurer. Och här har ni Nina Hemmingsson. Igår blev jag sittande i 3 timmar, lamslagen av ångest. Vilket tålamod. Själv pallar jag inte att sitta still i mer än 5 minuter utan att bli rastlös. Det här är ju en enruting, typiskt Nina Hemmingsson. Ni ser hennes ögon som ju inte är, finns några pupiller i. Och hon gör ofta den här typen av bilder och har ju blivit väldigt uppmärksammad för de här. Och det är en enruting. Läsordningen har vi pratat om. Rutornas antal, pratbubblornas varianter. Det finns ju ofta i serier symboler för kärlek och dödskallar och vad det ska vara för någonting. De här symbolerna är väldigt lite utnyttjade i de avantgardistiska serierna utan till och med mainstream. Och det handlar ju väldigt mycket om att hur man gör när man gör serier för serietecknarna. De är ju både då berättare, narrativer, men också gör bilder. Och de skissar, de tecknar, de ska försöka förmedla kroppsrörelser. Och de kan göra detta på helt olika sätt. Tusch, svartvitt är ganska vanligt. Antagligen billigt, men det behöver det inte vara. Färgläggning, som Saga Graner, som nästan alltid har färgläggning. Eller det kan vara till exempel blandat, helt i rött och vitt. Jag läste i lördags en helt nyutkommen grafisk roman av Ulla Donner i Finland som heter Splinish. Och den var då bara i rött och vitt. Hela texten om melankolin som man kan leva med. Men färg är ganska vanligt och Liv Strömqvist jobbar mycket med färg. Och jobbar också idag med att göra album. Ofta kommer seriestrippar eller serierutorna. Hon har ju seriesekvenser någonstans först och så samlar hon ihop dem till ett album, men inte allt. Och ni ser här några stycken och jag tänkte att jag skulle säga någonting om då teman som finns i produktionerna här bland våra feministiska serietecknare. Att vara människa i vår tid, det tror jag det är övergripande temat för alla. Det handlar om att vara människa. Och människa betyder inte bara kvinna eller man eller hen eller trans eller bisexuell eller någon annan sort som man känner sig eller identifierar sig med, utan att vara just människa. Och därför betyder det att kropp och identitet och sexualiteter är väldigt framträdande. Det är mycket kroppsuppfattningar, det är mycket som handlar om identiteter, att skapa sin identitet och sexualiteter. Feminism, ja, det är ganska vanligt i den här typen av, som jag nämnde då, läste förut, det kallas kärlek. Alltså kvinnors eller mäns också krav på förändring i någon form. Politik, ja, den borgerliga regeringen som vi hade 2006-2014, den har fått ett väldigt starkt fäste i våra serier. Det kommer finnas många, många, många serier att gå tillbaka till där. Och en av de figurer som är mest framträdande där kan ni själva räkna ut. Han heter Fredrik Reinfeldt. Klimatet ser vi allt mer. Klimatfrågor och konsumtionssamhället som vi såg rötter i ända från då fnitter och länge tillbaka. Uppdelningen mellan arbete och fritid såklart och utsatthet. Jag skrev inte här så mycket våldtäkt, misshandel, för det handlar om i så fall de som är självbiografiska och som är till exempel Åsa Grenvalls serier. De är ju inte satir, men de som är mer åt det här hållet som har med satir och ironi att göra finns det en del utsatthet i bland annat Nina Hemmingssons serier, så därför är de med. Det är väldigt tydligt att serieförfattarna är intresserade av saker som har med intersektionalitet att göra och parametrarna och maktasymmetrier däremellan. Genus, klass, sexualitet, etnicitet, vithet, ålder. Väldigt lite om religion. Så här kan det se ut när Liv Strömqvist är i farten, den lyckliga liberalfeministen.
Här har vi temat feminism. Vi har en L, det står ju för henne själv naturligtvis, Liv Strömqvist i mitten. Och den lyckliga liberalfeministen är ju här i satiriskt forum. Det står väldigt tydligt i den sista rutan att den här liberalfeministen, hon vill tjäna mycket pengar. Alltså lönen är det som driver henne framåt. Lönen, det är viktigt att få pengar att ha. Och så kan det då bli en drift med detta, och figurerna här skrattar eller Liv Strömqvist kommenterar ju detta då också, att man måste tänka som det står i rutan, men man måste inte också, måste man inte också ha en klassanalys? Och det är här vi ser att feministerna, som jag sa innan, att det finns en ideologisk hållning här. Och att Liv Strömqvist intar ju ett helt klart vänsterperspektiv i den här serien. Och det blir ju roligt om man håller med, men annars kanske det inte blir riktigt så kul. Vad vet jag. Den här är omskriven, den här. Och den finns också sen i ett album. Man driver som sagt hemskt gärna med politiker. Den här texten av Sara Graner är då i hennes album All I Want Is Planekonomi från 2012. All I Want Is Planekonomi från 2012. Har ni inte läst den, så gör det. Här förekommer det alla möjliga inklistrade foton på Anders Borg, utrikesminister Carl Bildt och Tobias Billström. Och som ni ser här Reinfeldt. Reinfeldt ligger nedbäddad i sin säng här, och vi ser ju bara att ett litet huvud sticker upp. Han stirrar en aning nervöst upp på en lampa, och han är omringad av, den här bilden är beskuren, han är omringad av fyra personer, tre sköterskor och en läkare. Och alla de är då tecknade som nallebjörnar, ni ser lite grann här i början, ja, de som är med där. Det är människoliknande ansikten som sticker fram. Personalen kring Reinfeldt, de tittar åt olika håll och ingen har ögonkontakt med varandra överhuvudtaget. Färgerna går ju helt som ni ser i gult och grönt med inslag av rött och vitt. Och så är det då den här fotomontaget. Den enda text som står där, den står ju väldigt liten, ni ser säkert inte det, men det står tillhör landstinget. Tillhör landstinget. Två gånger. Ni skrattar, det är det vi ska göra. Det här är ju satir. Om vi kommer ihåg hur det var mellan 2006 och 2014, så var ju en fråga som var viktig för den borgerliga politiken och framförallt Fredrik Reinfeldts regering, att vi skulle ha valfrihet och valfrihet i sjukvården. Och det kunde bli lika bra någon annanstans som i den kommunala hos landstinget. Och därför får han ligga här nere, nedbäddad. Tillhör landstinget. Tillhör landstinget. Det finns väldigt många bilder med Reinfeldt. Jag vet inte om han har läst dem, men det är intressant hur han kan figurera i så många. Här har han en liten blå slips och han talar om medborgaren. Jag ska gå vidare till Lotta Sjöberg. Det kan alltid bli värre. Hon använde sig av en annan teknik, nämligen av collaget, som vi har sett i mycket andra sammanhang när det gäller konst och litteratur. Och går gärna till populärlitterära referenser. Sex and the City var ju väldigt populär, och ni kommer ihåg de fyra kvinnorna där. Och Sex and the City är då på bilden där till höger i original. Och titta på Annie Lööf, det är ju väldigt lite retuschering. Sex and the Center. Nanna Johansson debut, eller inte debut, förlåt. Nanna Johanssons album heter Hur man botar en feminist. Och här är de här med från 2013. Och en viktig referenspunkt här är ju våra slagers. Vad heter de nu? Lasse Stefans heter de, va? Egentligen. Det bandet. Och här ser ni att det blir då Jan Görans fyra herrar som får vara i dansbandet. Och högerideologi som dansbandsmelodi heter den.
Jag har precis skrivit en artikel som, eller den är färdig, den kommer i om en, ja, typ en månad. Den är på tryckeriet nu och då är just titeln Högerideologi som dansbandsmelodi. Den är ju klockren. Här. Det finns ju olika sorters serier, även bland de feministiska. Sådana som är mer realistiska, sådana som är mer humoristiska. Ganska få historiska. Det finns, men då är det mer de här serierna som handlar om kvinnor som har varit centrala eller män som har varit vidriga. Jag tänker på Liv Strömqvist när hon går igenom till exempel historiska figurer som Einstein eller kvinnor som har varit viktiga i samhället. Ja till liv, eller den som också blev teaterföreställning. Fantasy, ganska lite. Självbiografi, mycket. Är detta serier för unga eller är det serier för vuxna? Eller vad är detta för något? Ja, min enkla lösning på detta är att det är serier för alla. Det är serier för alla som har lust att läsa och som vill läsa. Och som tar sig tid att läsa. Serier går ju ganska långsamt att läsa. Man ska både läsa text och läsa bild. Det gäller ju att fylla i de där, som jag sa tidigare, luckorna med benen i texten. Vad kan man då göra i skolans värld? Ja, man kan ju tänka sig att man läser serier från olika håll. Lars Lindström har skrivit en artikel om slöjd som sen då Margareta Wallin Victorin har använt i en artikel som är under utgivning som kommer i en lärobok. Och det är alltså hennes fyra det är Lars Lindströms fyra påpekanden, men det är Margareta Wallin Victorins omformulering till serier som jag här har lagt fram. Man skulle kunna tänka sig att man har serier som estetiska lärandeformer. Och man kan lära sig om serier. Och då handlar det ju mer om teknik och genrer och serieskaparna. Vilka var de? Vad har de gjort? Man kunde också tänka sig att man läser och lär sig i serier. Vad finns det i serierna av form av teman, visuella effekter, ironi, satir, den typen av saker. Man kan också tänka sig att man läser med serier. Man lär sig med serier, estetiska uttrycksformer från andra ämnen som man kombinerar. Man kan ju kombinera detta lätt med samhällskunskap eller med andra. Alltså med det tematiskt. Konst, bild förstås. Och man skulle kunna tänka sig att man också tänker sig estetiska lärarformer genom serier. Och den här sista punkten är väsentlig när det gäller skolans arbete i alla fall för lägre åldrar men också högstadiet och bra upp. Ja, varför inte gymnasiet också för den delen? Alltså elevers tillägnande av kompetens och engagemang i estetiska projekt med serier. Att arbeta med serier. Inte bara läsa serier utan också teckna serier, att göra egna serier. Det där kommer allt mer och det finns projekt som pågår. Och man kan ju också tänka sig att man transmedierar en form till en annan form. Man tar en novell, en bok, en roman och transmedierar den till en serie. Om man tänker sig en novell. Så vad man kan göra i skolans värld är förstås att jobba ganska mycket med serier utifrån form och stil, pratbubblor, narration. Och då tänker jag på frågan hur ser de här serierna ut? Man kan också tänka sig att man arbetar med frågan vad. Alltså vad tar den upp? Vad är det för teman, motiv, satir, narrationen? Och varför inte ta ganska mycket tid åt omslagen, paratexterna? Jag var på en utställning i Bryssel i våras där hela utställningen på det seriemuseet som finns där handlade om omslag på serier. Och om man följer då till exempel Tintin från början och så alla Tintins omslag så ser man ju att det finns ganska intressanta skillnader i uttrycken och hur omslagen ser ut. En serie som jag läste när jag var barn var Starlet. Den ser inte likadan ut idag som den gjorde då och så vidare. Minnen är en annan sak att arbeta med. Jag nämnde ju Mel Gibsons avhandling, men man kan ju också tänka sig att serier innehåller minnen och då är vi inne i genren självbiografier som är väldigt starkt inom serier. Och här har vi Persepolis, Maya Satrapis bok förstås som är en klassiker. Maus förstås om andra världskriget
Och jag la in Wage Slaves nu från av Dario Bogdanski. Jag kommer till den. Man kan också tänka sig att man tar serier som upprör. Tänk på all den debatt som har pågår och som pågår om Tintin i Kongo. Hur ska vi göra med den? Ska vi läsa den? Ska vi inte läsa den? Ska den få finnas på bibliotek eller inte finnas på bibliotek? Hur ska vi hantera det historiska arv som vi har? Jag har en bestämd uppfattning. Det har säkert ni också. Låt oss diskutera. Serietecknande som ett estetisk uttrycksform. Ja, det var de punkter jag tog innan. Och varför inte också följa serier lite grann i historiskt perspektiv. I vårt projekt började vi 1968. För att vi pratar om feminism men, och vill ha den andra vågens feministiska serieteckningar med. Men man skulle ju mycket väl, om man är intresserad av en annan ingång, låt oss säga våld eller skämt eller agent X9, gå tillbaka i tiden. Den här ska ni lägga till minne. För det här är en självbiografi som är högaktuell idag. Och vad hon gör i den här boken, det är att hon följer Philippe Lejeunes definition av att huvudpersonen och upphovspersonens namn bör sammanfalla. Det gör den. Den handlar om Daria. Det finns en likhet här emellan. Och det finns en likhet mellan de två och hur hon följer hela sin arbetsliv i Malmö. Hon kommer dit till Malmö för att gå på serietecknarskola men får inget uppehållstillstånd och får heller ingen bostad och då inte heller någon lön. Så att hon hamnar i den här karusellen. En annan bok som jag inte ska prata mer om nu, det är ju den här som är också väldigt bra, tänker jag, att använda just i skolan när vi har många som har med sig starka erfarenheter från andra länder och som då kan gestaltas i serieform. Och de här två har vissa likheter, nämligen i sin svartvita teckning och i sin otroligt skarpa formuleringskonst kring hur det är att vara människa i ett annat land. Där jag kommer ju från Polen till Malmö. Och i den här serieteckningen, boken från Satrapi, kommer ju från Iran till Frankrike, sen till Österrike och tillbaka igen till Iran och sen tillbaka igen. Så, det sista jag vill avsluta med är en tips här. Vill man se hur lärare, högstadielärare talar om serier så finns det en bra länk som jag har lagt upp här på urskola.se där de ger ett konkreta tips om hur det är att arbeta med bland annat Walking Dead som jag då inte har tagit upp idag, en annan typ av serie. Men det viktiga här är att vad de säger, lärarna där, och som man hör när man jobbar med serier, det är att vi kan gå tillbaka där jag började med romantexten. Nah. Det är de ointresserade läsarna. De läser visst. Det är inte alls så att det finns läsare som inte läser. Det finns läsare som läser, skulle jag vilja säga. Och de läser serier. Ganska många gör det. Men när vi frågar så kanske vi inte frågar om serier. Vi kanske frågar om andra saker. Det andra är fritidsläsningen som de här romanerna visar sig ju ta upp. Och där pågår det ju mycket projekt också här vid Luleå Tekniska Universitet och i svenskämnet om just fritidsläsningens betydelse i klassrum och hur man kan förhålla sig till det. I skolkontexten så kan man alltså arbeta med serier både genom läsandet, genom analys och genom eget tecknande. Här finns oändligt mycket att ta fasta vid. Och en av dem är det moderna serietecknandet och de feministiska serietecknarnas stora betydelse som jag tror bara vi har sett början på. Tack! Klockan går, men vi har lite tid kvar, så om det är någon som istället har en fråga att ställa eller en tanke som ni vill vända, så säg till så kommer jag med en mikrofon så får vi med det på inspelningen. Det också. Jajamän. Här är några referenser och jag vill säga att jag har då bara listat det som har med feministiska serier i svensk forskning att göra. Inte de andra.
Tack Anna för ett jättefint och inspirerande föredrag. Verkligen. Tack. Jag tänker på massor med saker, men en första sak bara. Hur har du någon känsla för hur det ser ut i klassrummen? Vi har ju de här länkarna och lärare som ger tips och sådär. Mm. Men har du någon känsla för hur det faktiskt ser ut i klassrummen och vad som görs idag när det gäller serier och inte minst feministiska serier? Då? En jättebra fråga. Jag har väldigt begränsad kunskap om detta. Särskilt när det gäller för äldre åldrar. Det pågår ett projekt, det är också en avhandling. Lars Waller. Han disputerar i Linköpings universitet i november. Och han har varit i klassrum. Men då är det serier som är bland annat Kalanka. Och det är årskurs 4 och årskurs 8 där de har ritat serier och jobbat just med det här utvecklandet av att rita serier. Och vad de gör när de förhandlar då i den diskussionen. Några stora empiriska undersökningar om hur det ser ut har jag inte sett. Det vet du nog lika bra som jag om just den saken. Vi vet ju däremot av upplagor att serier lånas på bibliotek och att de säljer ganska bra. Det ger ingen som helst effekt av hur de används, för att vi vet ju också att serier är någonting som man delar med sig och man kan läsa på nätet och så. Det här är jättesvårt. Det är jättesvårt. Ni har ju gjort tolkningar här nu då av olika serier. Men tänker ni göra något annat? Tänker ni samla en andra typer av material också? I vårt projekt? Ja. Nej, vårt projekt där går vi till de tryckta texterna. Ja. Från... Inga intervjuer? Eller jo, något sånt? Ja. Det har vi med. Mm. Vi har en sista delstudie handlar om intervjuer. Och där har vi precis börjat i den sviten. Så intervjuer kommer vi göra. Med några av de centrala som finns. Och vi kommer också att diskutera, och det har vi gjort i lite grann litteratursociologiskt, alltså hur ser marknaden ut? Och den biten har Margareta Wadin Victorin arbetat lite med. Så vi kommer ha det. Vi gör ett antal artiklar nu. Ni ser här på listan att det är tre som är igång. Vi gör ett par till och sen tänker vi oss så småningom och se om vi kan få ihop det till någon helhet. Mm. Verkligen spännande. En sista fråga bara. Ja. Det är många kvinnor, alltså feministiska, men har ni hittat någon man i församlingen? Manlig författare? Ja. Eller hur definierar, alltså det satt jag och funderade, ja. Sen kom dina teman, men det här med feministiska, vi ska inte fördjupa oss i det, men hur man definierar. Det är en bra fråga. Nej, för mig är inte feminist kopplat till biologiskt kön. Nej, verkligen inte. Det är just därför min fråga. Alltså, så det är en mycket bra fråga. Jag skulle säga att jag lämnar det till dig. Om du vill svara på den frågan. Nej, okej. Okay. Svar på din fråga, Caroline. Ja, nu blev jag förvirrad. Det tror jag finns, men de är inte många. De finns. Jag vågar inte säga detta i en filminspelning, så jag säger fel namn nu. Men jag har ett par i rocken som jag tänker skulle passera in här. Däremot så är de ju betydligt färre än de kvinnliga. Men som sagt, det här är inte essentiellt, utan det är väl kanske mer intresseaktigt. Jag vågar inte svara på det. Det är en bra fråga. Jag återkommer. Tack. Du hade en fråga också. Ja, jag kan ju börja med att lägga till manliga feministiska serietecknare. Ja. Så har vi ju Kolbeinn Karlsson. Ja. Han har just nu en utställning i Stockholms tunnelbana. Ja. Med nakna män. Ja. Och sen skulle jag väl säga att Mats Jonsson också är smått feministisk, i alla fall i sina självbiografiska. Mm. Hans nya album har jag inte läst, men de tidigare. Han har ju gett ut något om när han skaffar barn tillsammans med. Alltså, absolut. Så, hela den självbiografiska. Och mycket handlar ju om härifrån Norrland. Så att. Ja, han är ju här uppifrån. Mm. Ja. Det finns, men det är som sagt, det är bra namn. Tack för det. Ja, som
faktiskt medlem i dotterbolaget, så, ja, så blir jag lite nyfiken på hur, hur en forskare ser på skillnaden mellan kvinnor och transpersoners liksom utgivning av serier och mäns utgivning av serier. Hur ser skillnaden ut liksom? Du tänker generellt? Statistiskt, generellt, ja. Jag vet inte riktigt hur, hur jag, alltså bara skillnaden mellan kvinnor och transpersoners utgivande av serier och mäns utgivande av serier. Hur ser det ut? Svår fråga, men dotterbolaget som du själv är kopplad till, där har man ju byggt det för att där, den, det har man ju byggt för att skapa ett eget rum, för att verkligen i Virginia Woolfs ära kan man säga skapa ett eget rum och stötta varandra i den värld som ju när dotterbolaget, före dotterbolaget, var ju serievärlden väldigt manlig. Det ska man ju komma ihåg, att minnet är kort. Men då var den ju väldigt manlig och det var män som stöttade varandra i väldigt hög utsträckning. Och det, dotterbolaget skapades ju som en reaktion på det. Och har ju fått väldigt skarp, stor och stark effekt. Så det skulle man väl kunna säga, att om den manliga homosocialiteten fungerar ändå, så var detta en institutionaliserad form för kvinnor och hbtq-personer förstås. Så det kan man ju se från forskarvärlden att det har gett effekt och varit väldigt positivt. Och jag är väldigt glad över det. Och med det tror jag att vi måste ta avrunda, för klockan har blivit ett. Jag är övertygad om att det fanns fler frågor kvar i publiken, vilket säger att det här är ett ämne som det finns anledning att fördjupa sig mer längre fram. Vill ni, ni som är här eller ni som ser filmen, om ni är intresserade så är det bara att mejla till mig på min mejladress på LTU. Där kollar jag ju och är tillgänglig. Jag hade gärna velat att vi skulle hinna prata lite grann om Tintin i Kongo. Och sen så kan jag inte låta bli att fundera på vad skulle Mel Gibsons avhandling ha handlat om han hade skrivit den. Alltså jag är helt upptagen tyvärr av den funderingen. Och för att då avrunda lite mer seriöst. Tack Anna för att du tog dig tid. Det var en lika häftig upplevelse att resa med dig idag som det var sist vi gjorde. Tack för att du inbjudan tillsammans. Jag vill, den här har du sett för. Jag hoppas att du får en ny färg. Jag tror att jag lyckas ge dig en ny färg. Tack. Tusen tack för den här gången.